Ja, vi pratade i den förra som pratade, där togs det upp bland annat det här med, jag tog upp det här med mätbart också. Och det är det vi, Statistiska centralbyrån, ska försöka mäta det här civila samhället på olika sätt. Och jag kan börja med att presentera mig, Mats Wangdahl, och jag jobbar på Statistiska centralbyrån i Örebro. Det är två olika stora kontor, ett som är också i Stockholm. Ja, i början av 2010 så fick Statistiska centralbyrån ett uppdrag av regeringskansliet. Och det handlade om att ta fram statistik om det civila samhället. Och då i första hand så handlar det om att ta fram den befintliga statistiken inom den ekonomiska statistiken. Men också så långt som det är möjligt då, statistik som ligger utanför. Sen handlar det också om att titta på befolkningsdeltagande samt relationen mellan det civila samhället eller den offentliga sektorn och det civila samhället. Som ni ser på den här bilden, det vi vill tydliggöra, det här var publikationen då. Och det var ju för 2009 års redovisning. Det var ju för att visa på den här den heterogena gruppen som det civila samhället är. Nästa del för den här Statistiska centralbyråns del, det är att titta på vilka ser vi ska ingå i det civila samhället. Och där har vi ju använt oss av FNs, det här ska göras enligt en internationell klassifikation, FNs räkenskapssystem. Och då tittar man då på om det ska vara en formell organisation som ska vara med i det civila samhället. Och då menar man en styrelse till exempel. Icke vinstutdelning. Och om det är vinstutdelning, det kan ju vara, eller inte, och om det är vinst rättare sagt ska vi säga, då ska den plöjas tillbaks in i verksamheten. Den ska inte gå till någon huvudman. Den ska vara skild från den offentliga sektorn och självstyrande. Och där kan det ju vara att den offentliga sektorn inte ska tillsätta posterna till exempel i styrelsen. Sen har vi att det ska vara frivillighet i medlemskap och deltagande. Ja, när vi ska ta in, om man ser det på hela det civila samhällets alla organisationer, den yttersta ramen här visar då på hela det civila samhället, alla organisationer. Och då är det även de som inte har organisationsnummer. Nästa del, när rutan, det är ju våran, ska man säga, företagsdatabas där vi har organisationsnummer. Där ligger det över 211 000 organisationer idag, eller i 2009. Sen har vi de som har ekonomisk aktivitet. När vi tar på olika kriterier för att se om de har ekonomisk aktivitet. Och då hamnar vi på drygt 50 000 år 2009. Där har vi massor med undersökningar som rör det här mycket som rör den ekonomiska aktiviteten. Men som ni ser, det passar inte precis ihop. Och då har vi en undersökning, organisationens ekonomi, som just vänder sig till, som just har gjort den här klassifikationen internationella enligt FNs räkenskapssystem. Och den här har ni den undersökningen. Den står alltså för 124 miljarder i intäkter. Och det av som ni tidigare såg, så att det var flera undersökningar. Alla de här undersökningarna stod för 212 miljarder. Men 124 står då organisationens ekonomi för. Och det är alltså icke-marknadsproducenter. Här ser vi då bland annat att socialt trygghet är väldigt stort. Men det beror på arbetslöshetskassorna ligger där. Sen har vi rekreation och kultur. Den är ju stor. Men den största delen där, det är ju idrotten. Och det kan vi se här på nästa bild. Vi ser här att rekreation och kultur har 21 miljarder, lite drygt, intäkter. Och när jag pratar om intäkter, då menar jag även, vi tar med allting i beräkning, även bidrag. Allt är med i beräkningen av det gäller. Här ser vi lite grann kultur och konst, idrott, överrekreation och sociala klubbar. Här ser vi till exempel att intäkterna för kultur och konst ligger på 3 miljarder.
Medan idrotten, där ligger ju både intäkter och kostnader på cirka 17 miljarder. Och tillgångarna lite mer. Överrekreation, sociala klubbar, ja, där är det ju 1 miljard lite drygt både intäkter och kostnader. Jag tänkte, här ser vi också, när vi pratade mycket om, tidigare har diskuterats det här med ideella arbetet. Och i den här sektorn, eller som vi säger, det civila samhället, där är det ju väldigt mycket ideellt arbete. Än så länge är det lite, ska man säga, det är svårmätbart just det här ideella arbetet. Där var det klart på själva den här presentationen över det civila samhället. Som ni förstår så är det ju... Nu kommer jag gå vidare in på själva frågorna, kan vi ta med en gång då. Just det. Ja. Och då tänkte jag så här att... Ja, det är inte den frågan som vi ser här just nu. Utan nej, vi ska... det kommer säkert. Men frågan är så här. Det kommer komma upp ett antal olika verksamheter som vi har i en blankett. Och ni ska alltså välja tre av de mest relevanta grupperna där kulturarvsarbete kan förekomma. Ja. Och det här ska ni alltså diskutera ihop er om i bordet. Då, så att det är bordet som avger sina tre mest relevanta grupper genom att helt enkelt markera tre av de här alternativen. Ni kan diskutera först en stund, eller hur? Ja, absolut. Det är absolut. Ingenting vi avkräver med en gång, men vi säger till när ni vill att ni ska ha valt. Och sen får vi ju då ett sorts statistiskt material genom vad grupperna väljer för någonting. Absolut, absolut. Och här kan det också... Det är ju ingen frågelek, utan det är vad ni anser. Utifrån de kriterierna vi tog upp lite grann tidigare, men också... Det kan ju en del kan ju vara att titta på vad tror ni att det ideella arbetet förekommer? För mycket, många av de här organisationerna inom det civila samhället har ju ideellt arbete som vi har påtalat tidigare. Ja. Och det här är ju ingenting som ni behöver göra i en handvändning, utan vi låter diskussionen och markerandet av de här alternativen pågå en liten stund, så kommer vi strax att komma till en redovisning av hur det ser ut in total. Ja. Nu var ni väldigt snabba på avtryckarna här, några utav er, och då var inte systemet riktigt igång som det skulle, så att ni får en stund till på det, sen får ni göra om alltihop från och med när jag säger till. Alltså markera era tre en gång till när jag säger till. Så ni kan prata en liten stund, och så när jag säger till så kan ni återigen markera de tre ni tycker är mest relevanta. Så... Om jag förstår redaktionen rätt, från och med nu så är det okej att börja markera alternativ igen, och så kan man göra det en stund. Och det verkar som om det funkar. Det pågår, staplarna växer. Och nu så. Lite tid kvar bara, så om ni inte har valt tre ännu, se till att markera dem. Man kan väl lugnt säga att det finns en tydlig tendens. Vad säger en statistiker om tendensen? Absolut, att det ligger ju såklart. Det ser ju väldigt... Nu stänger vi omröstningen, så har ni inte petat på knapparna ännu så är det kört. Men ni ser själva på skärmarna här hur utfallet har varit. Det är en stark dominans för kultur och konst och religiös verksamhet. Är du förvånad? Nej, det är jag inte.
Vi ser ju där, vi har ju blanketter där som i det här FNs räkenskapssystem, där ska man ju ha, där har man religiös verksamhet som en del. Och det blir lite problematiskt då, eftersom det finns ju så mycket inom den religiösa verksamheten. Så att, ja. Och sen har vi då ekonomisk social som tredje. På tredje precis, plats. Precis. Ja, då så. Finns det något mer att kommentera innan vi går vidare till nästa uppgift? Nej, men det var intressant också att se ekonomiskt social. För där ligger ju mycket, som vi har nu, är det mycket samfälligheter av olika slag ligger där också. Inom de delarna, samt som det är bostadsrättsföreningar och så ja. Vidare. Mm. Nästa fråga kommer inte att finnas uppe på skärmarna här, utan den kommer bara finnas på era pads. Så då får ni sätta ihop huvudena lite grann och titta på det. Och hur lyder den? Och det här är vilka uppgifter är viktiga ur ert perspektiv när det gäller kulturarvsarbete, kulturarvet? Vilka frågor är viktiga? Och jag ställer frågan precis. Vilka uppgifter är viktiga att ha med i en statistisk undersökning för det civila samhällets kulturarbete och engagemang? Och där vill ni att ni diskuterar en stund då, och så skriver ner punkter i punktform ett svar som ni då sen på det vanliga sättet delar med oss genom att skicka in till redaktionen med share-knappen. Mm. Mm. Och då har vi några minuter för det. Ja. Vi låter er diskutera fritt och skriva fritt en stund, och när det börjar ta slut på tiden så hostar jag här och så får ni fullgöra ert skickande. Ja, intressant. Och väldigt mycket på två områden som du var inne på. Och sen lite grann inne på fyran där också. Ja, vad tror du vi behöver för att avrunda diskussionen här för de sista 5 minuterna? Jag kan ta lite grann upp lite grann i det arbetet. Som då som, måste vi be folk skicka in det så att vi kan börja redovisa det. Annars så kan jag bara berätta något snabbt om det. Då så, hörni, om ni har formulerat er så är vi glada om ni också slutför det hela genom att skicka in era punkter till oss från varje grupp. Så ska vi börja titta på vad ni har kommit fram till. Mats, vad var det du ville lägga till här? Nej, jag kan säga lite grann att vi har ju
Vi har ju sett att det, just det ideella arbetet när det gäller idrotten är ju väldigt stor. Men det är också inom kultur och konst och övriga rekreation och sociala klubbar, den delarna. Vi har ju över 400 000 ideellt arbetade personer enligt vår undersökning som man ändå får se som ett första steg. Det är en slags statistikutveckling. Frågorna som vi håller på med har ju förtydligats bland annat genom Ersta Sköndal har varit med och hjälpt till där med hur att vi har något liktydigt där. Och det är ju inte med den här rapporten 2009 vi hade då. Så att det händer mycket. Mm. Och det händer mycket ute vid borden också. Det kommenteras och skickas in. Vi har just nu lite problem med att få fram kommentarerna, men det ska nog lösa sig, tror jag. Erika, du har studerat Twitterflödet under dagen. Vi får ta och titta på det lite grann under tiden, för där har kommit in en hel del kul reflektioner medan vi löser våra projektionsproblem här. Jag såg ju att ni i början här var väldigt förtjusta i vad Staffan Tapper sa till exempel. Men det har kommit mycket sedan dess. Jag tror att Staffan Tapper faktiskt leder Twitterflödet ännu så länge om man tittar på antalet inlägg. Annars har vi lite av varje. Färgtema lila. Alla inom ämbetet synkade så stiligt, skriver Nadja Issat. Och det får vi väl hålla med om. Mm. Ja, sen är det lite ifrån Tobias Harding där vi också fick in några frågor. Ganska lite precis efter Tobias hade gått av scen tyvärr. Intressanta frågor som ja, vi får återkomma till dem. Och det handlar också om det här med hybridiseringen av ideella sektorn eller av civilsamhället, skriver Axel Demker om. Och så har ju Lasse Lundqvist väldigt föredömligt lagt ut en bild också, såklart. Ja, hur ska det ideella engagemanget som görs via nätet mätas eller värderas? Och det kan man grunna på lite grann. Ja, vad har ni för funderingar kring det på Statistiska centralbyrån egentligen? Rent, alltså just det ideella arbetet. Ja. Hur det ska kunna mätas. Ja. Om man ser så här, att nu går vi utifrån organisationsformer när vi mäter. Det som man märker är att vi har ju då... Problemet kan ibland vara att vi tar ju för ett helt år när vi ska ta ideellt arbete. I vissa fall kan det vara intressant kanske att man resonerar med uppgiftslämnarna. Till exempel som vi var inne på det här med evenemang. Det kan vara, okej, hur många evenemang har ni per år? Okej, ja, vi har 5. Hur många ideellt arbetare är i varje evenemang? Ja, det är så många. Okej, hur många timmar var det? Alltså, man kanske måste resonera mer fram för att få fram den här en bra siffra på just det ideella arbetet. Mm. För det är inte lika enkelt. Det finns inte i något system som det finns kanske när det gäller arbete, vanliga löntagare. Nej, det kräver ett djupare arbete, ett mer analysarbete, precis, och möte med själva aktörerna. Ja, alltså. Precis. Mm. Är det en yngre forskning också? Alltså ett yngre område att studera rent allmänt sett för er? Från Statistiska centralbyrån så är det här civila samhället är ju nytt. Mm. Det är det. Vi har haft undersökningar som vänds till organisationer, ideella organisationer, men det är ändå själva området civila samhället är nytt. Det är det. Att få statistiken att titta på helheten över det civila samhället och se vad som saknas och vad vi har och så vidare. Har du själv en känsla av vad det är som saknas? Det som vi också ska resonera om här. Ser du Har du själv upptäckt blinda fläckar? Ja, när det gäller ideella arbetet. Ja. När vi tar i vår undersökning så tar vi med det ideella arbetet inom... Om ni kommer ihåg den här bilden så var det de här 50 000 organisationerna av 200 000. Och där tar vi in i en undersökning som har 30 000 lite drygt med det ideella arbetet. Vi får alltså med det ideella arbetet bland de ekonomiskt aktiva i viss del.
Nu har vi fått in lite kommentarer till vad folk tycker att vi ska mäta för någonting. Mm. Hur många som besöker ideellt drivna museer och aktiviteter av olika slag, till exempel ett förslag på bord 22. Och sen är det bord 35 som undrar, varför måste vi mäta det ideella engagemanget? Ja, det kan ju vara relevant invändning och någonting att diskutera. Det har kommit på Twitter också här. Civilsamhället vill inte alltid mätas och vägas. Tillit före kontroll. Sen bord 24 undrar, vilka är skälen till att engagemanget från det civila samhället varierar över tiden? Vilka är det som avslutar sitt engagemang? Som ett förslag. Kunskap och medvetenhet om kulturarv. Vad räknas som kulturarv och hur behandlar vi det? Är ytterligare en punkt som har flutit in här. Sen som svar till er som tyckte att det var lite stressigt med minutangivelser och tidsangivelser här förut. Vi ska bli lite tydligare på den punkten när ni ska börja och när ni ska sluta, jag lovar. Det var lite vid sidan av. Engagemang, genomslag och kommunikation, aktiviteter, events, besök. Alltså det strömmar in nu väldigt många olika saker som är mätvärda. Men också en fråga, vilka problem kan finnas med att göra statistik? Oj, det är... Vilka problem finns inte då, kan vi säga? Ja, först måste man ju avgränsa sig på något vis. Ja. Och sen handlar det ju om... Ja, det ska vara mätbart, som sagt. Så det är... Man måste helt enkelt hitta på mätparametrar först och börja mäta sen. Ja, vad går det definitionerna det handlar om. Ja. Vad går det att mäta? Och nästa steg är ju då att... Ja, hur mäter vi det här? Och... se på vad vill vi ha fram av det här? Det kan vara tabeller. Vad vill vi i slutändan få ut? Och då kan jag säga att bord 36 har satt upp ett par rubriker som säkert är mätbara. Antal årsverken, antal ideella, antal besökare, åldersfördelning, anledning till besök, preferenser, fritidsaktiviteter och antal arrangemang. En barnlek för en statistiker. Ja, alltså vi har ju ändå ideella arbete har vi med i undersökning. Inom en del, även när det gäller medlemmar. Som ideella arbetet här inom kultur och konst hade vi 70 000. Men det får man ju se lite grann, det var 2009, och det får man se lite grann än så länge med. Ja, vi har ju inte alla de här definitionerna och det här är ju början. Får se det som så att statistiken, det är inte klart än riktigt allting. Jag tror vi skulle kunna lägga jättemycket tid på den här diskussionen. Jag hade en rolig Twitter-kommentar till här. SCB måste börja mäta svåra saker, till exempel välbefinnande, lycka, hälsa, som positiva sidoeffekter vid ideellt arbete. Bums! Skriver Anna Rygård. Kan du vinka någonstans? Är du här någonstans? Där. Okej. Vi får tacka dig så att du kan gå av scenen och bums börja mäta detta. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.